Max Relja, Kasper Kadestål, Doxas Hellbratt och Simon Martinsson. Vem ska ta hand om det här egentligen? Ni som sitter och kollar där hemma har säkerligen en klar favorit. Men hur det blir i själva verket är ganska så ovisst ändå, får man säga. Malmö AI bör vara väldigt bra med i början med tanke på sin start med Relja och Kadestål. Vi får se om det blir så också. Relja på ytterbanan, drar lite ifrån Nils Thornberg, även Uppsala Simon Plesse går bra. Uppsala har ett lag som jag tror kan vara med och göra upp om medaljerna här. För de har ju då bland annat Odrain Rose här på sträckan nummer två, men det är jämnt mellan fyra lag, det är spårvägen som halkat lite efter. Kan bli svårt för dem att nå medalj, lite trassel i växeln där för Uppsala såg det ut som, för nu är det tre yttre lagen, Örgryte, Ullevi, Malmö, AI, och det är nästan helt jämnt i växeln. Malmö AI, Simon Martinsson, men nu kommer Örgrytes Anders Pilblad. Det blir Örgrytes seger här, Anders Pilblad, Malmö AI tvåa med Simon Martinsson. Och sedan så var det Uppsala IF som tog medaljen för att Ullevi kom inte iväg i växeln. Ullevi kom inte iväg i växeln. Rafael De Leon Tejada, han tar och Rafael Tejada De Leon ska säga, han sparkar i